Hallå hålar! Jag har beställt kläder! Egentligen inte igen, för jag beställde de här samma dag som jag gjorde min förra haul. Och det är ju för att i förra haulen som jag gjorde, så gjorde jag andra kedjor. Jag är inte en stor konsument utav kläder. Jag beställer kläder lika ofta ungefär som ni ser på YouTube, så en eller två gånger om året. Och det här är alltså byxdresspaketet. Det är givetvis lite annat också, jag har typ glömt vad det är nu för det är ett bra tag sedan. Men det är ifrån Shein eller Shein eller whatevs. We shall try it. Alltså jag minns ju inte ens vad jag har beställt. Om ni undrar nu så har jag bara ett par slappa jeans på mig och en tröja. Och jag tänker att det här ser ut som att det här skulle kunna vara en tröja. Men dyker in hörni, håller jag upp nu. Så ska vi se vad jag har köpt. Oh, beautiful! Okej, det här är alltså första shortblusen, hoppala. Han är lite kort. Alltså nu har jag ändå byxor ganska högt upp. Men den här får jag nog ha typ till en kjol eller så, för att den är ganska kort. Det är inget konstigt, jag har ganska ofta höga kjolar, byxor etc. Helvete vilken envis knappjävel. Men sjukt fin färg tycker jag, den är lite konstig i armarna, den är lite tight men ändå inte. Den går liksom lite snett liksom. Jag tror att den ska vara så, jag vet bara inte vad jag tycker om det. Men jag tycker verkligen om färgen. Den här var riktigt bra, jag tror att jag kommer tycka om, som sagt, tänk inte till jeans kanske. Utan till, ja, en hög kjol eller något annat. I really like it, första får ett bra betyg. Smart som man är. Så tog jag samma osmickrande BH. Det här är liksom min sån här mjuk BH som jag mest har hemma och så. För det var en sån dag idag. Så att den är inte så smickrande. Tänk att den snyggare BH här i. Och den här är jättekort. Alltså jag har inget problem att visa magen eller så. Men den här skulle jag inte ha till ett par jeans. Det är ett lite, det är ett väldigt mjukt, lurvigt tyg. En annan BH under, kanske en hög kjol. Det behöver inte gå hela vägen upp. Men tänk liksom någonting annat. Jag tror att jag beställde den här i fler färger. Kan det vara den här kanske? Jag tror kanske det, för att jag tyckte att jag tror att jag skulle tycka om den. Jag gillar inte att jättemycket att den är lite genomskinlig. Men med det sagt, jag har snyggare BH. Inte för att jag använder dem så himla mycket, för att jag hatar ju BH. Det här är min så här, som sagt skön BH, men I really like it. Samma grej på den här färgen då. Alltså som sagt, jag vill verkligen, skulle inte ha dem till de här byxorna. Jag skulle ha tagit på mig något högt så. Men jag gillar den här färgen också jättebra. Supermjuk och så. Den ser ju väldigt genomskinlig ut på bild. Det var samma sak i förra haulen som jag gjorde, så hade jag köpt en ribbad kjol. Och den såg jättegenomskinlig ut när jag hade vitt under. Och det gör den inte i verkligheten så. Och det blir lite så när man har starka lampor och sen så här. Jag gillar den här färgen också. Med rätt grej till så tror jag det här kommer bli ett riktigt väl använt plagg i mitt liv, faktiskt. It's very comfortable. Det känns inte alls varmt eller så. Men lite små ribbat liksom stickat, men väldigt mjukt. Nu har jag ju då inga cykelbyxor och ingenting på. Det skulle jag definitivt ha. För den är inte så kort. Jag tror att ni ser där i spegeln hur kort den är. Men det här är som kränning, jag gillar ju färgglada kläder, jag vill vara mer färgglad. Tänk att det blir ett par cykelbyxor under för att tona till allting eller så. Och som sagt, kanske såna här plagg som är ganska platta så här vill jag oftast ha en liten. Eftersom jag har så små tuttar och är så tjock så är det så gött att ha en BH som fyller ut lite mer. Det här är ju verkligen bara, alltså det här är ju liksom en, det är bara tyg liksom. Alla BH är väl av tyg, men ni fattar. Det är ingen kupa, ingen vaddering, ingen bygel, ingenting liksom. Så, I like it. Den här var jätteskön. Jag tror att det här är en sån här, den kommer att andas väldigt skönt i sommar tror jag. And I love me some color. Jag hoppas att ni ser längden. But it's really pretty. Jag vet inte om ni ser. Men här är det som en, vad heter det? Spinrock, gud vad heter sådana här? Ja, en sån här, ni ser ju för fan. Det gillade jag inte så mycket, hade den inte varit där så hade det känts lite bättre. Men jag tänker att det är stor chans att jag skulle ha kanske en väska, kanske en magväska, alltså som hänger så här. Kanske smycken, kanske
Jag vet inte, men jag tyckte verkligen om färgerna och jag tycker om längden jättemycket. Alltså vanligtvis tycker jag när jag är så här, alltså jag är ganska, mesta utav min vikt sitter på magen och rumpan liksom. Och det betyder att jag kan inte ha för stora för att jag har inga bröst. Och jag kan inte ha mindre för då blir de för korta klänningar. Så det här var liksom en skön grej att den här sitter tight som jag vill ha den. Men den är inte så kort att jag inte kan ha, alltså jag kan ha den här utan några cykelbyxor om jag vill. Sen får jag ganska ont på låren, I must say. Så att det är inte så ofta jag går utan någonting där. Men jag kan om jag vill. Och that's what I want. Okej? Okay? Det här var ju ett tappet försök till byxdress, hörni. Jätteliten tyvärr. Synd, den här var jättefin. Den är ett väldigt styvt tyg. Ni vet, sånt här typ skjorttyg. Men fint mönster. Alltså den är ju alldeles för liten. Jag kan inte kräma in med den här. Åh! Den här var ju fin. Den är... Jag hade önskat att den var lite längre över kroppen. Jag vet inte hur ni ska se det här. Men den har liksom som... Det är lite tajt här. Inte vansinnigt. Det blir inte världens... Nej, det blir ingen camel toe alls faktiskt. Jag tänker ju såklart en färgglad kofta. Tänk typ... Jag vet inte om ni har hängt här på min kanal så länge. Alla kanske inte gör det. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det, of course. Nu ska vi se. Jag har lite såna här liksom. Sånt här som jag tänker till liksom. Tjong, så jag tycker om lite färgklickar. Ganska tunn. Jag tror kanske att den är lite genomskinlig. Men jag tror som sagt det är inte hela världen tror jag. Jätteskön, jättetunn i tyget. Sitter bra och så längst ner har den. Nu ska ni se här om jag är något spänstig. Det är jag inte. Här nere, nej. Så är det som små resårer som de sitter åt. Och det här tänker jag som sagt är mer än, åh, jag måste bara ta på mig någonting när jag ska åka till affären. Eller vi ska åka ut med hunden en sväng. Eller, ja, du vet så. Jätteskönt tyg. Alltså verkligen jätteskönt tyg. Jag gillar också färgen. Jag brukar ha svart alltid. I såna här typ tränings, förstår ni vad jag menar? Alltså loungewear. Och det vill jag inte alltid ha. Det var därför jag tog den i grått. And I like it. Den är jätteskön. Och som sagt, den är inte så, jag hoppas att ni ser, men den är inte så camel toe här. Utan den sitter väldigt skönt och väldigt bra. Och jag tror att den här kommer att töja sig lite grann. Det känns som ett sånt tyg som kommer ge med sig lite. Så den här var bra. Mm, I like it. Jävlar, vad fin. Jag har kämpat, jag svär att jag har hållit på i 3 minuter och bara... Det här är perfekt, jag fick deofläckar dock. Här någonstans, här på rumpan fick jag, för jag var tvungen att dra den över mig. Perfekt längd i armarna, den är lite, alltså vi snackar 2 kilon liksom. För liten här, jag tror att den kommer att ge med sig lite. Fin urringning, jag älskar ju urringet men inte för urringet, jag älskar färgen. Jag älskar längden, jag tror att ni ser, nu ska vi se, i spegeln. Återigen det här, jag kan böja mig ner utan att visa hela härligheten. Men den är inte lång. Damn! You look fine! Jag ska bara se till att jag inte ska gå liksom på fest omedelbart. Efter den här, vilken tur ändå. Att man verkligen har planerat in en festoutfit nu när man festar sig himla mycket när det är pandemi, hörni. Oh my god! Nej men alltså så fin. Det här är det bästa hittills. Jag skiter i allt det andra. Den här... Jag kräver party snart. Och den är så här, jag trodde den skulle vara jättetajt. För den har som en, jag vet inte om jag ska förklara. Här under har den som en tajtare kjol. Och sen är draperat på framsidan. Så att det ska vara lite smickrande. Och det är det verkligen. Jag tycker att det är så smickrande. Och I feel really sexy. Very nice rumpa if I can say so. Myself. Så nu ska det bli fest. Ha, nu inte jag testa resten. Nu känner jag mig liksom färdig. Jag har en vardagsklänning, lite vardagstoppar, en byxdress som jag kan ha när jag är trött och en party outfit. Oh my god. Oh, jag är helt svettig nu. I'm done. Så fin. I love it. Vad tycker ni om den här? Säg då. Och jag trodde, vet jag, öppnade den och bara it's never gonna work. Jag kommer aldrig få plats i den.
sen tog jag på halva, jag är helt slut igen. Du vet, då stänga jävla blixtlås i ryggen själv. It's very hard. I alla fall. Och sen tog jag på mig den, jag bara, den är alldeles för kort här. Och den är lite, alltså den är inte obekväm. Jag kan röra mig i den, jag kan flytta mig i den. Men det är lite, alltså det är lite camel toe action. Men jag tror att jag kommer undan med det för att det är blommor och sånt på den. Den här känner jag mig jättefin igen. Jag tycker om att det är högt. Jag kan säkert ha något stort smycke, la la la, om jag vill. Jag gillar lite att det är lite sån här, ni vet. Alltså det är inga vaddar här i, men den är lite spetsig. Det händer någonting. Den är lång. Nu ska vi se här igen då. Och den har fladdriga ben. Sjukt skönt på sommaren. Och jag gillar den här jättemycket. Jag vet inte vad jag ska säga. Den får full poäng. Jag hade egentligen gärna haft den lite urringad. Och då menar jag lite till. Och att den hade varit... Jag hade väl klippa av lite här och lägga lite i skrevet. Men med det sagt så tror jag att den här kommer bli mycket använd hemma hos mig. Jag har en tendens att istället då, för att det inte ska bli den här skrev-actionen, så har jag en tendens att köpa för stora byxdressar. Så då blir det istället balloons. And I want byxdress, not balloons. Åh jävlar, vad skön. Här snackar vi cykelbrallor, ett par kängor, ett par sneakers, ett par feta solglajor. Och jag kommer dö. För det första så känns den som en nattlinne. Och vem vill inte gå runt med ett nattlinne hela dagarna? Jo, den är stor nog att jag skulle kunna markera midjan med ett skärp. Helt klart, den är ett jätteskönt tyg. Alltså så här, återigen lite sliskigt tyg. Men så skönt, jag vet inte riktigt. Jag tror inte att det här är det tyget jag valde, alltså det motivet. För det är liksom drakar på det här. Men det var väl käckt. Jag kan väl vara en drake. Återigen samma där, den går liksom mitt på knät. Jag kan lätt ha, jag kan också ha på cykelbrallor och bara, oj, och liksom peta in om jag vill ha. Så cykelbyxor, peta in den, bara vara nice och cool och så. I really like this. This could be new favorite. Det här är en sån här plagg som jag skulle kunna köpa i alla färger. I alla drakar. Ja. Det är fortfarande en hög kvar, hörni. Jag är trött nu. Svettig nu. Trött. Jättetrött. Ibland tänker jag att jag skulle vara lite coolare än vad jag egentligen är. Den här är för liten. Jag kan återigen inte knäppa den här. Jag kanske inte ska visa skrevet. Jag kan inte knäppa den här. Eller alltså jag kanske kan, men alltså skulle aldrig ha den här på mig. Det här är alltså en... Nej, alltså jag ger mig inte ens på det. Den är liksom för kort, den drar här i snippan så det bara flyger. Jag trodde nog att jag skulle vara lika cool som modellen. Och jag måste nog medge att jag inte alltid är så cool. Jag tänkte nog också att det här skulle vara en sån här... jag ska ut och gå med hunden, men kanske vi ska gå ut och käka lunch efteråt, cool. Men inte, hej... Jag ska gå på beachklubb, förstår ni? Men Margareta, hur ofta går du på beachklubb? Men ni fattar, jag hade nog tänkt att det här skulle kunna funka relativt bra till saker. Men tyget är fett skönt, jag önskar att jag hade kunnat... Ja, jag kanske kan skära bort den här delen. Jag kanske kan göra det här till en topis. Oh, men vars, det här är en byxdress, den är så lite ribbat tyg. Jag vet inte om den blir lite genomskinlig för att den... är lite ribbad, men återigen, tänker liksom till något lite så här stor kofta eller så. Tänk att det här är basplagget, en stor svart kofta. I like it, den är jätteskön. Jag menar säkerligen mer, den är ju lång som ni förstår, nu ska jag vara atletisk igen. Och den är smal hela vägen ner. Det är som en kroppsstrumpa för frysande kvinnor med varma underarmar. Jag gillar den här också, den är jättefin. Den är jättemjuk, den sitter bra. Den hade liksom inte kunnat vara större för då, alltså den är pluffsig nog liksom. Men den är lite, ja, alltså jag gillar den. Jag älskar den inte, men jag gillar den. Jag kommer säkerligen att använda den, men inte liksom kanske. Ja men absolut, du vet, jag filmar den i fil upp till, tänker jag. När jag filmar, när jag bara är hemma, när jag hänger med hunden. I think I like it.
actually. Okej, den här är det här är två delar som inte hör ihop alls. Den första är precis samma som den första jag testade, men i ett mer typ rosa tyg. Den här gillade jag ännu bättre än den orangea faktiskt. Superfin, lika skön och lika liksom så. Det är knappar här förutom, men bara inte stängda. Jättefin och I really like. Och här under så är det ett par rosa slash beige träningsleggings. Jag är glad att de här passade, för de här har jag köpt av en specifik anledning. Och det är inte att jag ska börja träna. Och det är inte att jag vill se ut som en liten gris. Utan, det här tipset har jag fått någonstans på någon fashionblogg. De här kan man ha, och sen kan man dra ett par svarta strumpbyxor. Alltså inte i tyg, inte leggings liksom, utan såna här tunna. Över de här, och då ser det ut som att man har bara ben. Men man slipper att frysa. Och det ska jag testa. Så att de behövde liksom inte vara min perfekta hudton. För riktigt så här blek är jag då faktiskt inte. Men nästan. Utan jag ska nu dra ett par svarta sådana strumpbyxor över. Det gör jag i den här videon. Men jag ska testa om det är. Och de här är sådana här träningsleggings tyg. De är inte så schyssta i muffen. Men de är schyssta höj. Och det känns som att de skulle sitta uppe. Så jag kanske ska vara en liten springande gris. Jag har en sak till. Nej, jag har två saker till. Jag har två saker till, men det är lugnt, jag tar den sista sen. Den här är en kimono som jag kan visa er bara till den här toppen liksom. Och jag trodde att det här skulle vara mer av en morgonrock. Ja, det är det kanske. Jag tyckte att den såg för kort ut. För om ni har varit med mig när jag livear på min Instagram, vilket jag gör väldigt ofta, då har jag en morgonrock. För det första så har jag ju såklart nu den här jätteskitig. Den har hängt där sen förra haulen, men jag ska tvätta den, det är därför den hänger här. Med mitt namn på, som jag har fått. Men den här är så varm när jag livear, så jag behöver en tunnare, och jag har en tunnare. Men den har börjat ramla isär. Så jag tänkte att jag skulle ha den här. Så det här är alltså en morgonrock i min plan. Och den var lång nog. För jag brukar som bara ha underkläder under. Så det här blir nog bra tror jag. Och den verkar vara stor nog att jag kan stänga den. Så det är inte en kimono, det är en morgonrock. Okej, nu ska jag testa sista tröjan. Och den sista tröjan är i en sån här färg som ni alltid säger att jag passar så bra i. Jag hade en sån på mig idag innan ju när den började. Alltså typ en sån här ton. Det är alltså en mörkröd typ. Och jag får alltid hundratals kommentarer att jag passar så bra i den färgen så fort jag har en sån på mig. Och den här var ju fin, den är lite så här. Men jag tror som sagt att det är ganska platt här nu, så man har en annan BH, men annars får man sätta ett stygn här, det är inte värre än så. Jättefin verkligen. Den här är en av de bästa plaggen också. Lagom längd också, nu är det ju till de här leggingsen, men ja, det är liksom jävligt bra längd på tröjan. Vilket jag tycker om, och lagom med armarna med. Så att det inte korvar upp sig i armhålan och inte sitter halva ner på armen, utan bro, bro, bro. Så är det. Nu är jag helt slut. Att det är så jobbigt att spela in en haul. Testa någon gång. Det är väldigt jobbigt. Men det är så det är. Jag tycker att en sån här stor haul. Och det bara är en klänning och en byxdress som inte riktigt passar. Och jag tror att jag kommer hitta några riktigt nya favoriter. Den här tror jag kommer bli en jättefavorit. Jag tror att den gröna klänningen kommer bli en jättefavorit. Jag tror att den gråa byxdressen kommer användas massor. Alltså, åh, klänningen med tigrar på. Nej, det var inte tigrar. Drakar. Drakar hörni. I love it already. Så himla bra hörni. Jag hoppas att ni har tyckt om den här haulen, trots att det blir lite flamsigt och tramsigt emellanåt. Glöm inte bort att kolla den andra haulen också, där jag köpte saker från bland annat H&M och ASOS och sådär. Det blir inte jätteofta haul, så jag vet att ni tycker att de är väldigt roliga. Men jag är inte typen som köper så mycket kläder, utan jag använder dem som jag gillar tills de håller på att ramla sönder, och så köper jag nytt. Men lite mer haus ska jag bjuda på i framtiden, I promise. Tack för att ni hängde här. Ha en fantastisk dag, och sen syns vi igen i min nästa video. Bye! Och hörni, lämna alla era kommentarer här nedanför. Vad ni tycker om allting, jag vill höra din åsikt. Okej? Okay?